Framförallt så ser man ju att marknaden i allt högre takt konverterar över till det här sättet att jobba. Att man jobbar med molnbaserade tjänster. Och det är ju alldeles naturligt eftersom det finns väldigt mycket fördelar. Så att i takt med att man så att säga inser och förstår sig på de här fördelarna så väljer man ju ofta att byta då. Sen att marginalen ökar, det är ju helt enkelt för att vi... Personalkostnader är en stor del av vår kostnadsmassa och vi rekryterar inte i riktigt samma takt längre som vi gjorde tidigare. Så att lutningen på omsättningen är ju betydligt högre än lutningen på ökning av antalet anställda. Ja, prishöjning, det är ju egentligen en indexjustering kan man säga. Vi har inte rört priserna på 5 år. Samtidigt så har vi ju vidareutvecklat programmen väldigt mycket och byggt upp ett helt annat användarstöd och sådana här saker. Så att det känns väl ganska naturligt. Sen kommer vi ju använda mycket utav de ökade intäkterna där till att återinvestera i ännu mer vidareutveckling för att säkerställa att vi ligger i teknisk framkant och att vi har funktionalitet som blir allt bättre och allt djupare. Och även bygga vidare på användarstödet så att våra kunder och användare kan få ännu bättre och ännu mer tillgänglig hjälp framöver. Och jag tror egentligen inte att det här kommer att drabba tillflödet av nya kunder eller så, utan vi är fortfarande väldigt, väldigt prisvärda i förhållande till vad man får för den här abonnemangsavgiften. Ja, marknaden i Sverige är ju väldigt stor. Det finns ju långt över 500 000 företag som vi definierar som vår målgrupp. Sen har du tiotusentals föreningar och du har fortfarande väldigt många redovisningsbyråer till exempel som inte är våra kunder. Så att det finns väldigt mycket marknad kvar att ta av. Och även potentialen i de befintliga byråsamarbetena vi har. Där är ju fortfarande väldigt, väldigt mycket potential kvar faktiskt. Och där jobbar vi ju mycket intensivt med att fördjupa och förbättra samarbetena med de här byråpartnerna. Så att våra program kan komma till användning för allt större andel av deras kunder. Sen om man tittar på konkurrenssituationen så är det klart att den skärps ju hela tiden och det är ju en intressant utmaning att hantera den allt tuffare konkurrensen som redan har kommit och som kommer ytterligare framöver under året. Ja, som jag sa, en utmaning är ju naturligtvis att kunna hantera den här tuffare konkurrensen som kommer och det tror jag att vi kommer att klara på ett väldigt bra sätt. Vi har väldigt bra produkter, djup funktionalitet, brett sortiment. Ett fokusområde under 2013 är ju också det här med att bygga integrationer mot allt fler för- och eftersystem så att våra kunder kan få en så helautomatisk helhetslösning som möjligt. Så det är en viktig del. Vidare så är det ju samarbetena med våra byråpartners, att utveckla de samarbetena och utnyttja en del av den återstående potentialen som finns där. Så att vi har mycket, mycket spännande utmaningar och möjligheter under 2013.